Vad är nytt med nya Tax AS5 Pro? Det är ganska mycket nytt med nya Tax-klubban i år. Först och främst det nya Sigmatex-materialet, Sigma STP. Ett material som är lättare, det är starkare och bidrar till en bättre balanspunkt. Ett material som också är visuellt. Du ser skillnaden på bladet med de rektangulära rutorna istället för de klassiska fyrkantiga. En stor skillnad och en nyhet på nya taxen är också vår nya skaftform som vi kallar för V-skaft. Vi har en skaftform i den nedre delen av skaftet där du ser en ändring. Så klubban börjar med ett klassiskt T-skaft, alltså ett ganska fyrkantigt skaft upp till. Sen när du kommer ner hit ungefär så får du en annan form på skaftet där ovansidan av skaftet är lite bredare. Undersidan är lite smalare och sidorna är lite rundade. Den nya skaftkonstruktionen bidrar till en mer naturlig mid-kick point i nya Tax. Vilka spelare rekommenderas att använda Tax AS5 Pro? Tax AS5 Pro vänder sig till den spelaren som vill skjuta hårt. Den nya skaftformen bidrar verkligen till hårdare skott, både slagskott och handledsskott. Avslutningsvis vill jag också highlighta vår namebar. Ett klistermärke som sitter här nu, det kan vi ta bort och printa namnet efter önskemål. Och det gör vi på alla våra toppklubbar.